Sändningarna av Race sponsras av Telia, Dunlop och Mobilett. Och den här kurvan är alldeles för lång, Nyhemskurvan bakom Dungen. Men det är ett av banans bästa omkörningstillfällen. Men det svåra här, det är att komma rätt in på växel och varv för att få maxfart med sig. För den farten man får bygga upp här, den har man med sig runt hela S-et, hela vägen upp mot Bettan Valley. Fullt på trean och fyran. 480 km i timmen när man går över krönet. Och det är här som man skiljer pojkarna från männen. För kurvan är täckt, man ser inte över krönet. Och bilen blir stabil, den börjar fladdra. Kommer man för långt ut till vänster här, ja då går bakhjulen över curbset. Och då händer det som hände med Niklas Karlsson sist. Att man får tvärkast på bilen och ramlar ner in i banan i det som just heter Bettan Valley. Bettan som är alltså Janne Flash lilla syster som körde för ett tag sedan. Och så går vi ner då i den feldoserade kurvan fullt på sexan. Och så bromsar man ner, växlar ner 220 km i timmen här ungefär. Och så bromsar man väldigt mycket, för härifrån, här är det raksträcka enligt förarna. Det är ju inte det, vi ser ju hur det svänger. Men det är raksträcka enligt förarna härifrån hela vägen. Och här gäller det att bygga upp farten så man kommer ut max med femman och sen sexan och upp i 230 km i timmen. Över start- och mållinjen för att sedan bromsa in i chikanen och den branta, snabba högersvängen här nere. Så kör man om man heter Janne Flash Nilsson. Janne som har varit på pallen här 11 gånger och vunnit här nere 7 gånger. Och i juni då vann han 2 utav de här racen som kördes här i Falkenberg. Hur det går idag i det korta, snabba sprintracet, det ska ni få se alldeles nu. Till Falkenberg under 15 deltävling, dags för sprintracet. Vi går ner i depåkurvan nu, så har vi Janne Flash till höger i bild, Engström utanför honom, Sandström bakom, Niklas Karlsson väntar på grönt just långt där, och så är starten iväg. Mattias Andersson kommer långt till sin svarta bil till vänster, men det är Janne som är först, och så täcker Niklas till Janne Lindblom. Mattias tätt ner i första kurvan, Janne långt ut till vänster, och frågan är, ska han hinna in där? Ja, det gör han. Engström tvåa, och sen så gjorde även Krokström en bra start där. Liten lucka nu ner till Engström, och så har vi två stycken gula Audi allra sist, Thomas. Ja, Janne gjorde en mycket bra start och fått ett par bilängders lucka direkt. Mattias Andersson gjorde en bra start, och som du sa, Krokström. Audina långt bak. Det verkar gå tyngre och tyngre för varje gång som vi åker på den här banan. Ja, det är en väldigt snabb bana. Det är Sveriges snabbaste bana med en av Europas svåraste kurvor, den uppe i Bettan Valley, som alltså är blind. Och det är klart, det är, man har inte samma nytta av fyrhjulsdriften på den här banan som har på de andra. På kurven, i utgången av första kurvan, så kom jag ut lite på den, och då gick bak, vänster bak vid hjulupphängningen sönder. Så hjulet går så här. Ja, det är inte bra för Eva Sandström det här, för han får ingen tid till nästa race och får därför inte heller någon särskilt bra placering på griden där. Men det är Thomas Engström följd av Niklas Karlsson, så kommer Niklas Karlsson på insidan, på bortre sidan av banan, så går Niklas Karlsson förbi, och så Niklas Karlsson uppe då på andra plats efter Janne, som har fått en rejäl lucka nu när det bara är ett par varv kvar, Thomas. Precis, mycket snygga omkörning av Niklas. Det verkar som Thomas Engström öppnar dörren lite grann. Tobias Johansson har också brutit, växellådan har låst, Krokström jagas utav Polchiago, och det här är väl en härlig syn. Vem hade väntat att få se det, regerande mästaren Roberto Polchiago i haserna på våran egen Magnus Krokström som kämpas hårt. Janne Flash på väg mot en säker seger. Och det innebär att han tar sin tredje seger då på två helger som har varit här nere. Ja, bra kört och välbehövliga poäng för Janne för mästerskapet. Ja, och Kroken verkar hålla stången där. Jajamän, han orkar hålla Colchiago. Mycket bra kämpat in i mål. Och det här innebär då efter 15 deltävlingar att Roberto Colchiago har 138 poäng. Thomas Engström 132. Janne Flash Nilsson 127. Och Niklas Karlsson 109. Ja, och Janne gjorde precis vad han var tvungen här, vinner racet. Ja, Janne, 19 race, 12 gånger på pallen, och din 8:e seger här i Falkenberg. Det måste vara det bästa att köra på för dig i hela Sverige. Ja, det är det.
Det är en bana som passar liksom, den passar ju bilen också självklart. Va? Den, men även som jag sa en annan gång här, att när jag körde formelbil och Clio Cup och sådär, så var det en bana som passade mig. För det är snabba kurvor och så går den liksom i ett flyt så i runt 200 km i timmen. Thomas, du vann inte? Nej, jag gjorde tyvärr inte det då, men... Ja, så har det blivit dags för tävling nummer 8, den näst sista i Synsam Trophy. Kalle leder 151 poäng för Kajborg 115, och så har vi Lars-Erik Landström 98 och Jimmy Lindström på 78. Ja, du sa sist att om Jimmy Lindström hade din hojslan och lekstuga med allihopa er, nu har han inte det. Du måste vara ganska glad för det då. Jo, det är väl. Han verkar lekstuga ändå. Nej, men det... Kalle, du kan avgöra det här Synsam-troffen nu och bli svensk mästare idag. Ska du göra det? Jag har för mycket rynkor. Jag har varit med för länge. Nej, vi kör kanske lite tokigt men ännu mer taktiskt idag. Vilket innebär? Jag kommer nog inte ge mig in i någon hetlevrad kommatall med varken Jim eller Börje. Vi kör, man vet ju aldrig vad som händer. Efter ett varv så gör en intervju efter ett varv så ska jag säga vad jag ska göra. Okej, lovar du att stanna då? Jag kan inte springa så fort. Okej, du får låna motorcykeln. Ta reservhojen. Ja. Vi får se lite hur det utvecklas i racet. Vi satte båda kamerorna bakåt. Vi kunde inte bestämma oss vem som skulle ligga först i de två. Vad tror du? Nej, det blir nog svårt. Jimmy visar att han är snabb, men lite för het då. Fast han erkänner det inte själv. Och sen är det här då, han har skrämt livet ur sina motståndare och sagt att han åker på standardmotor. Men det är bara båg. Det är psykologiska kriget som börjar. Precis, det är bara båg. Och vi ska titta mer på första startledet här, så har vi även Folkesson nu som har kommit upp hit. Ja. Vad ska vi säga med honom? Nu står han i första starten. Ja, det är det bästa kvalificering Stefan gjort i år. Och, ja, han har lyft sig i klagen. Han är ju alltid snabb, men han startar ju jätteuselt. Jag måste säga, Stefan, jag skrattar högt när jag läser din hemsida. Alltså? Hur kan man bli så arg på sig själv som du är? Ja, men kör man inte bättre får man ju fan skylla sig själv. Så har vi Kajborre som hade lite problem i kvalet. Ja, det var en bensinpump som rök och det var... Så kraschade jag lite då. Varför gör det? Nej, det är mekanikerna, de ska ha lite att göra på natten istället för att sova. Så vi må jobba så hårt här så det är gott de får lite att göra dem också. Micke Nilsson är en som har kommit på senare tid och Fredrik Jansson också. Vad tror du om de här, deras chanser här idag? Nej, de har fått en nytänning allihopa men... Det är det här lilla som fattas. 28 varv ska vi köra i det här, den åttonde deltävlingen i Synsam Trophy. Och banrekordsinnehavare tillika med pole position-innehavare idag är alltså Jimmy Lindström och hans Suzuki Jimmy Lindström från Södertälje. Men Jimmy, pole position idag på 41,6. Ja, med personbäst då. Det är ett varvrekord här, eller det är ett banrekord här kan man säga nu kvalmäst i alla fall. Ingen har kört fortare här va? Ja, nej, banrekord gäller ju bara under tävling så att man... Det har du också? Ja, det har jag. Det satt vi förra gången. Och förra gången. Så att det trivs på den här banan verkar som. Vi var väldigt många som led med väldigt dammig Jimmy i Karlskoga sist. Hur blir det idag? Ja, idag har man väl sopat banan kanske så att då kanske går det nog lite bättre tror jag. Det är så att man slarvar med sopningen av banan och så blir det damm från bilarna och gummi och sen sladdar den i kull, är det så? Ja, det hände tyvärr sist, ja. Plockade upp gummi efter bilarna då, när de hade kört STCC hit. Och det hade lagt sig som en hinna över MC-däck och sen när det släppte så gick man omkull tyvärr. Det är synd. Det är rätt vansinnigt egentligen. Ja, det är synd. Det är, ja. Men de har lovat att de ska sopa idag. Och du ska sopa banan med alla konkurrenter, är det så? Yes. Du ligger lite efter nu, 78 poäng. Mm, det är därför jag bara har ett läger i full gas. Och snabbast givetvis Jimmy Lindström, bredvid honom Christer Kjär Lindholm, KB, Kajborre Andersen, Stefan Folkesson alltså. Mycket fint i första led. Och så Peter Lindén där, kul. Ja, Fredrik Jansson, Lars-Erik Landström och Micke Nilsson då, Yamaha och Honda. Kotte Granqvist kvalar bra, Alexander Lundgren, Tobias Andersson och Lasse Karlback lite längre bakom vad vi har förväntat oss. Ja, det är någonting där som inte stämmer. Ja, det är sant. Och så led fyra då. Mikael Larsson, Kristoffer Rosenlund, Henrik Stenberg och Christian Andersson. Välkomna till Falkenberg och Sveriges bästa road racing. Vi står nu med Peter Lindén och väntar på starten. Vi har Jimmy längst fram till vänster i rött kall och så har vi Kajborre till höger och så blir det grönt där och så är det med iväg hela fältet och vi går på bakhjulet för alla har en här. Så kommer Fredrik Jansson styr långt ut mot
Folkesson, man går ner på första kurvan och man hinner faktiskt undan ner till sexans växel innan man går in. Men det är Kralle som leder före Kajborg, Jimmy trea och Peter Lindén på fjärde plats. Roligt! Ja, det är kul. Och som avslutar fältet är Viktor Suber då, som kör på en standardmotor. Och så Jimmy pressar sig förbi Kajborg, sett från Kralles hoj när han går upp på S1 på baksidan och tar höger nu upp mot Bettan Valley. Kralle, Jimmy, Kajborg, Peter Lindén. Sen har vi Fredrik Jansson här bakom också. Ja, Fredrik ser stark ut och det är ju ett däckskrik som pågår här som vi ska komma tillbaka till alldeles strax. Och vilken fart de har. Titta! Så kommer Fredrik Jansson på insidan för Lars Landström. Micke Nilsson är med där också på en sjätte plats någonting. Men det är Kajborg som fick ge sig för Jimmy Lindström som inte gjorde den riktiga starten den här gången. Och där är Peter Lindén med svarta hojen med gula och blå hjälmen. Fredrik Jansson och Lars Landström är svart. Så har vi Kajborg. Kajborg igen, och det är första gången tror jag som vi får se Kajborg i en åkstudio. Och titta där, en gul hoj, var det Jimmy? Det är alldeles för mycket damm på sig här, men visst är den gul och blå. Nej, det är fel hjälm. Ja, det är inte Jimmy. Men det är gul flagg. Det är gul flagg och det är safety car ute. SC där står för safety car. Då måste man samla ihop teamet igen och så får vi en repris på starten. Och titta nu på Karlback längst bak här. Vilket kliv han tar till vänster. Långt, långt bak där. Och så bakhjul på Jimmy längst fram till höger. Och sen så har vi Kralle, alla fortfarande benen ute. Och så kommer... Och så kommer Karlback till vänster där. Han är på väg rätt in i... Han är sugen. Han är riktigt sugen på att köra. Ja, och så börjar det på bakhjulet. Och så när de lägger i nästa växel, då går de upp igen. Titta nu på Kralle där. Näst längst ut till höger, 29 på cykeln. Och så balanserar man med benet där. Och så kommer Fredrik Jansson nu, mitt i. Och riktigt långt ut i höger gör han faktiskt. På bakhjulet rätt ut framför Folkesson. Titta på Folkesson. Aj. Oj, det är tur att han är med där och känner det. Och så kollar han på Fredrik och undrar, vad fan gör du? På min sida eller din sida. Ja, och så har vi städat i rabatterna och så är banan ren igen. Kralle gör sig i ordning och så har man släckt ljuset på pacecaren som är på väg in. Och då är det dags för start igen och start som kommer alldeles... Där sticker Kralle iväg. Och så Jimmy två med den gula hojen, Börre trea, Peter Nen fyra, Jansson femte plats och Kralle vänder sig. Han gör det ofta, han vill veta vad de andra är. Varför skaffar han inte en backspegel? Förmodligen tar det för mycket luft, men han är lite nyfiken, Kralle. Och så gör Stefan Folkesson ett ryck på Fredrik Jansson här, men gick inte den här gången. Men det är tätt när man går in i Nyhemskurvan igen. Det är fullt nedlägg och den långa kurvan som sagt var. Den slutar aldrig svänga. Jo, nu. Ja, nu gör han det. Och det är Kai Börre som drog lite nytta av detta som fick komma i kapp lite grann. Och så är det tätt mellan Jimmy och Kralle när man går ner mot Bettan Valley igen. Och så kommer han där. På insidan. Jimmy Lindström på insidan. Det här blir för tajt, tror jag. Jimmy gör en attack där på Kralle, men... Otroligt passent han bromsar. Oj. Han lyckas stänga luckan också. Så har vi Kralle där och så ut på långa rakan igen. Och ska vi se vem som är starkast. Så går Kralle tillbaks första platsen eller inte. Gör han det? Nej, Jimmy är lite för stark på invånkningen där. Jimmy lyckas hålla spåret där. Nummer 11, Micke Nilsson före Kotte. Och så blir det en highsider och det är en blå hoj. Och det är Kristoffer Rosenlund som förmodligen har på sina stålkalsonger, hoppas jag. För där går det riktigt långt på asfalten på ändan. Overallen är hel, men det måste bli riktigt varmt i rumpan. Men det är inte Jimmy Lindström och Kralle som gör en fight. Och det är klart att de får en liten lucka till Kajborg här. De driver upp ett extra högt tempo här framme. Ja, det gör de. Och nu är det så att den som har... Ja. Och så kommer Kralle där igen. Och så är det sida vid sida. Ja. Vilket race de har. Det och fortfarande växer, så går det på bakgrunden och växer till femma. Ja, det jag skulle säga att det är vem som har bäst fäste här nu då. När man har legat bakom pengskaven ett varv och fått lite kallare det. Och Kralle som sa innan att här kommer highsiden igen. Det är så det går till. Det är en riktig lakrist där. Och så vänder har ju något fel håll. Det där är otäckt alltså. Ja, det är det. Men vi ser också att det ser varmt ut redan härifrån kan jag säga. Ja. Ja, precis. Så en vattenbalja där kunde sätta sig. Ja, det är Kristoffer Rosenlund som slutar. Tyvärr var det så att Kristoffer blev påkörd redan här förra racet också i samma sväng. Jag tror inte han är så här riktigt förtjust i Falkenberg just nu. Där det handlar om striden om fjärdeplatsen, Peter Lindén framför. Då åker med Stefan Folkesson och så in i Ginskurvan på baksidan av banan. Och så kommer han där, Folkesson. Vi har hoppat över till Peter Lindéns cykel. Och då innebär det att Stefan Folkesson är uppe på fjärdeplatsen efter Kajborre. Stefan Folkesson kör oerhört inspirerat ner för långa snabbt på målrakan igen. Peter Lindén försöker kontra och det går på 16 500 varv just nu. Och så Fredrik Jansson bakom, nummer 74, Landström. Och så... Micke Nilsson, Kotte. Ja, Kotte har tappat lite grann på de här killarna framför. Det ser att det sladdar betänkligt för killarna som åker på Metzler-däck för närvarande. Och det är inte så bra. Nej, man kör alltså på Metzler och Dunlop. Och just nu verkar det som att
Det är Dunlop man ska välja här, om man får titta på de främsta förarna. Här är de då, Kralle och så Jimmy Lindström. Kralle först, Jimmy tvåa, bakåt från Kralle, Jimmy Stilstudion. Men får jag bara inflika en sak här då? Kralle sa att han skulle inte ge sig in några... Kombataljer? Ja. Har du hört det förut? Nej, det var ett nytt ord, men jag vet inte vad riktigt vad man ska säga om det här då. Nej, Jimmy är nu precis förbi honom, så det är väl allt vad man kan kalla för kombataljer, sa vi förr bakom, och det han inte skulle göra. Men hornen växer när starten går. Man kan nästan se hornen i Kalles hjälm där. Men det är Jimmy först just nu. Och Jimmy som kanske kör mot sin första seger i år. Han är verkligen värdig tycker jag, efter alla de showerna han har visat och hur fort han kan köra. Kalle är ju våran superveteran som har varit med och kört i VM och överallt. Och Jimmy Lindström är som en oslipad diamant, fick jag höra. Ja, en hårdbromsande slugger från Södertälje. Ja, och så sladdar. Ja, det är helt grymt. Men så nu ser vi också att Kaj börjar tappa lite grann här på täten och hoppas att de kan bråka internt så att... Men frågan är om inte Kaj börjar spara sig nu. Han leder i EM och han kan avgöra det i Portugal och kanske ligger han här bakom och bara safear. Du, med tanke på vad jag sa innan, vinst, så tror jag tyvärr var fel där, Johan. Jag gör inte bort någonting gratis, sa Kaj Börre. Men det är klart, man vet aldrig, det kanske påverkar lite grann. Men vi ska njuta av den här fighten. Jimmy Lindström jagar nu Christer Kralle. Den oslipade diamanten mot våran veteran. Jag tror de har väldigt kul båda två just nu. Ja, definitivt. Och så försöker... Sida vid sida, det är inte klokt. Vilken racing. Och hur ska de komma innanför banan där och ända ut? Kralle utanför vita strecket. Ja, och det går i 170. Ja, bara en sak att säga. Jimmy, man kan inte köra på det här viset. Jag snackade med Peter Lindén innan och Peter sa det att man måste tala om för Jimmy att om man leder med 3 sekunder så måste man inte sen leda med 4 utan det räcker med att leda med 2. Ja, precis. Det är väl det som är svårt att få in. Det har Jimmy aldrig hört förut. Nej. Snabbast på banan just för tillfället är Stefan Folkesson på 42.048. Och de här varvtiderna gör ju att han kommer att komma i fatt Kaj Börre Andersen. Ja, ganska så snart. Det är väldigt kul att Stefan Folkesson kommer igång nu ordentligt. Han har ju ett par tredjeplatser i år, och, men inte någon andra plats och inte, eller en tredjeplats han var, men inte någon andra plats och ingen minst. Och det är klart han kör EM också, han vill ha någonting mera utav det här. Tillbaks hos Folkesson, och så är det Börre då som får uppbackning. Och sen sida vid sida med Kaj Börre, ner för långa startmålrakan igen, ska han fixa det. Han får lägga sig bakom och vänta, och det är det faktiskt så att det blev kanske ett chattsamtal med Martin Johansson på Metzle om det här. Och de har ju varit ledande hittills i år, måste vi faktiskt säga. Men nu verkar det som att Dunlop har haft någonting i bakfickan. Som du har hackat på Stefan Folkesson under så lång tid. Nu får du tillbaka. Nu visar han att han är precis lika snabb som de andra i teten där uppe. Ja, Stefan Folkesson som kör en Honda. Jag har aldrig sett Stefan köra så här djupt och så fort samtidigt. Och det han gör nu är att han uppvaktar mannen som leder Europamästerskapen, Kaj Börre Andersen. Han är långt, långt in bredvid Kaj Börre, men han kommer inte riktigt förbi. Men han ligger i slagläge. Han gör det definitivt ner för rakan. Han har tagit innespår och försöker överlista Kaj Börre som är inte den enklaste att köra om just nu. Honda mot Yamaha. Och det är Honda som kommer först ut där. Det innebär att Stefan Folkesson är uppe på en tredje plats just nu. Så himla kul är det. Det är kul med de här killarna som kämpar, inte lyckas. Och så när de äntligen kommer ända fram. Ja, det är härligt. Och då är det någonting som är lite kul också vad det gäller märkesmästerskapet. Så är det att Honda börjar titta fram nu. Jag vet att de har en riktigt vass modell till nästa år. Och det hoppas jag spåra både Honda Sverige och de andra. Oj, så det hoppar för Jimmy Lindström. Varför blir det så där? Ja, han brider på gas lite för mycket. Och han kör alltså... För mycket var grejerna pallar. Du ser själv hur du sladdar ut på raksträckan. Man kan inte köra så egentligen. Och så kommer han igen, Christer Kralle. Och så har han gått förbi Christer Kralle inom 29. Men fixar han det? Kan han stänga där, tror du? Ja, det är ju precis som vi ser Jimmy. Han sladdar i varenda sväng runt Falkenberg. Det här är hårigt. Så kommer han långt ut. Kan inte hålla spåret. Han sa innan att jag är inte för het. Jag vet inte vad vi ska lita på det riktigt. Men jag vet inte vilken gång i ordning som de här två killarna kör om varandra heller. Men de verkar också ha ett väldigt fint samtycke. De gillar varandra de här två. De skojar och skämtar mycket med varandra och är verkligen goda kompisar. Så kommer han igen. Och jag tror Kalle gillar det här att bli så uppvaktad av en så ung kille. Oj, som är så pass ny ändå i det här gamet. Ja, så får Kalle köra utanför det vita, så går de ihop efter rakan. Och de ger varandra utrymme. Vet jag, Kalle sa vi på någon träning eller någonting, men jag ser inte det utrymmet härifrån. Nej, det handlar inte om många millimeter. Här kommer de. Vad har man för växeln här runt den här kurvan? 4. Det är 4 nu. Ja. Och sen lägger vi 5. Du ser Jimmy, så går lite grann på bakhjulet. Det är 600 kubik. Det är alltså typ gräsklippare och det är 135 hästkrafter. Det är inte klokt. Nej, det är sanslöst.
Ja, vilken fight. Jimmy Lindström, det är faktiskt så man nästan önskar att han ska vinna det här nu. Kralle har ju 3 segrar redan och Jimmy har ingen. Han leder tills han kör i kull. Ja, han har gjort det 2 gånger i år. Första gången i Mantorp och andra gången i Karlskoga, så det tycker jag är Jimmys tur. Åker med Peter Lindén igen och det handlar om femteplatsen och det kommer Fredrik Jansson. Fredrik Jansson upp på femteplats, Peter Lindén 6:a då. Oj! Och så kommer han tillbaka igen och så bräker han sig förbi. Ja. Peter Lindén, våran flygkapten, och är före Fredrik Jansson igen. Ja. Det gäller att hugga tillbaka direkt. Det gör det. Så vill han ta med sig Lars-Erik Landström också då, som har tappat lite grann, och Fredrik Nilsson, eller förlåt, Micke Nilsson givetvis. Nu har vi alltså 2 jättefighter på banan. Vi har den här mellan Jimmy Lindström i gult och Christer Kalle Lind och en Suzuki mot AMA. Men sen så är gänget efter där, så har vi Folkesson, Fredrik Jansson, Lars-Erik Landström och Micke Nilsson. Ja. Och då är Fredrik Jansson och Micke Nilsson teamkompisar. Och så går Kalle på sök igen, det är helt otroligt. Kan du hålla ordning på hur många gånger de har kört de här? Och så ser man inte Jimmy Lindström bakom Kalle, för det är så tätt. Det här är otroligt kul att se. Och hur stor skillnad är på de här cyklarna i prestanda? Kalle säger att han har en bättre cykel. Hur skulle du bedöma det? Ja, det är nog så här att Christer har ju mer erfarenhet. Han har mer tid och har mer erfarenhet att ställa in en cykel, medan Jimmy då kör med grejerna. Oj, där fick han en riktigt uppställning. Ja, där tappar han mycket. Det höll på att bli en highsider. Ja, det var riktigt nära. Nej, så jag tror att det handlar om lite grann rutin och just att man har möjlighet att träna. Kalle har mer möjlighet att träna, och så släpper det igen för Jimmy Lindström. Ja, det är helt slutkört i bakdäcket där. Det kan jag säga, men det är uppeldat, som man säger. Och med Peter Lindén igen, som är alltså tillbaks på femteplatsen. Han snodde tillbaks den från Fredrik Jansson. Och så kommer Fredrik igen. Ja, det är en jättefight. Det här som är racing, det här som är så kul när man får de här ideliga omkörningarna. Titta så tätt det. Han är på honom i bakgrunden. Det var nära muren. Och så de 3 bädd. Micke Nilsson längst ut till vänster, Fredrik Jansson, Peter Lindén och så Landström sist i den kvartetten på 4. Ja, då ser man att Jimmy har tappat på den här riktiga braksladden han fick sist. Hinner han i fatt? Ja, han får nästan likadan igen. Att han törs fortsätta köra. Ja, Kalle har väl upptäckt det här, att han har skakat av och fått en 10 meters lucka, 15 kanske, till Jimmy. Men vilken underhållning när Christer Kalle inom går i mål. Någon tiondel för Jimmy Lindström, och så har vi Stefan Folkesson på 3:e plats före, ja, vem blev 4? Var det? Kai-Börje Andersen. Ja, det måste vara Kalle. Ja. Kai-Börje sämre. Vi ser vem som går in på 5:e plats, och det blir Fredrik Jansson som klämmer sig förbi Peter Lindén i sista svängen också för 6:e eller 7:e gången i ordningen. Mycket kul. Och det innebär ju då att Kralle går upp på 176 poäng. Supergrattis, Kralle. Det här tror jag var ett av de roligaste motorcykelracing vi har sett i STCCs historia. Enormt vilken fight du hade med Jimmy där. Ja, det var kul, och jag har alltid trott att Jimmy var en buse, men jag måste säga att håll i det här. Han körde riktigt bra. Jag skrev en lapp på Karlskoga som jag glömde ge honom. Jag tänkte visa den. Som du har haft mer när du har kört? Ja, jag glömde visa den i Karlskoga. Då gjorde jag så här. Så skrev jag den här innan tävlingen. Nu darrar jag för burnout. Det lärde mig en mekaniker, min australienska mekaniker, så du behöver inte åka fortast. Men gör inga misstag, så gör likadant varje var. Fixa dig, Jimmy, så vinner du här lätt. Vann ju inte, jag vann ju inte. Men du var 2:a. Och det var otroligt stor underhållning. Berätta här när ni kommer i kurvan i bredd. Ja, vad kan man säga? Jag lovar ju att showa och ge full gas. Det var precis det jag gjorde. Tyvärr så... Jag hade ju korn på Kralle. Men jag kände, det var ju ett par ställen som åkte bra mycket fortare än han på. Och en av de bästa poängplockarna ser vi på pallen. Alltså Stefan Folkesson, det stora glädjeämnet här. Och Jimmy Lindström tar också ett par rejält kliv uppåt med 98 poäng. Och Landström på 107. Vi märker mästerskapet hittar vi Yamaha i topp. 177 poäng för Honda, 132 och Suzuki 130. Det innebär att Yamaha har vunnit märkespersonalen. Ja. Okej, okay. Och Jimmy Lindström som inte ens har körkort. Nu kör vi vidare. Vad är kaffet? She just moved right up the block for me, and she got the hunch for me, the finest thing my hood has seen. But oh no, no, she got a man and a son though. Oh, but that's okay, 'cause I wait for my cue and just listen, play my position like a show star. Pick up everything, I'll be hitting it in no time.
Det känns som Hondan definitivt har ett litet övertag här nu. Dels snabba Falkenberg och sen då långa rakan på Mantorp. Där han hade en riktig show i premiären i våras som vi kommer ihåg. Men vi får inte glömma att Colciago vann faktiskt ett race på Mantorp också. Vi har en hårnål eller två där accelerationerna också hjälper. Så att och Kristoffersson har vunnit här i Falkenberg. Men om vi ska återgå till Mantorp så såg vi också hur Engström körde i 8 kring Janne Flash. Tobias Johansson. Ja, vi åker med Janne här på rakan. Kan följa med i hastighet. Vilken växel han åker på. Se om man kan göra en attack på Colciago i slutet på rakan. Det här är ju inte en Audi-bana så det ska väl Janne kunna. Åh, oh, kolla där. Där kommer alltså. Colciago kommer säkert inte, som det känns, och blanda sig och ta någon vikt här i feature race. Det är mitt tips. Utan han kommer med tom låda till Mantorp och det kommer hjälpa honom första racet där. Men det är ju det sista hitet som ger dubbla poäng. Och det är ju då som man måste ta poäng. Då måste man vara med i topp 3 om man ska vinna det här SM:et. Det är jag säker på. Nu har vi Niklas Karlsson i pole position plötsligt. Och så har vi Janne Flash bredvid honom och Engström bakom. Och Janne är ju nu bara, hur många poäng efter Engström? Jo, 5 poäng. 5 poäng, ja. Och det kan ju vända stort här redan. Så att, ja, vi går lite händelserna i förväg, men det är det som är intressant. Ja. Berätta, hur tänker du nu så här, minuter innan start? Nu är det bara att fokusera på att försöka ta den här starten då. Nu har vi ju skapat oss ett bra läge för att göra det då. I och med att vi ska ta polen då. Men man vet ju aldrig, vi har ju snabba konkurrenter bredvid oss, men jag känner mig laddad. Okej, okay. En kurva, en raka. En kurva, en raka. Lycka till, Janne. Tack så, tackar. Vi ska vara på pallen, det är det som gäller nu bara. Och jag tror att det kommer att ha goda chanser till det. Klart det kommer att bli tufft in i första böjen här, så att det gäller att vara kall nu. Ja, Niklas Karlsson i pool, 49 tusendelar för Janne Flash. Sen har vi Thomas Engström och Janne Lindblom i led 2. Tommy Kristoffersson och Tobbe Johansson i led 3. Colciago därefter tillsammans med Krokström. Sen har vi Marius Erlandsen och Mattias Andersson väldigt långt bak. Sandström extremt långt bak eftersom man inte fick någon tid då i sprintracet. Precis, och så linar vi upp för starten också, har safety-kurvan gått in och vi har den sista kurvan kvar bara. Niklas Karlsson längst fram till höger som stämmer farten mellan 60-90 km/h och flash på utsidan, och så blir det grönt där och så är det med väg och så gäller det att vara först ner i första kurvan. Nu har Janne svårt, han kommer på utsidan där och det gäller att komma in mellan Engström och Niklas Karlsson. Sandström allra sist och vid sidan av honom Mattias Andersson. Och där kommer också flash in mellan Engström. Jag undrar om Engström öppna lite grann där för att släppa in Flash för att slippa att de kraschar av båda. Oj, nu kör de taktiskt för poängen. Det var trångt, ja, det var trångt med Krokström här nere, såg jag. Det gick på tvären. Vi ser direkt vilken lucka. Men alla bilar igenom första kurvan. Det är rätt kul. Man har sett både den blåa silverfärgade Volvon och den rödvita Vauxhallen i England med Ivan Müller och Rickard Rudell köra. Nu har vi dem här igen. Och då var faktiskt Rickard ganska överlägsen med Volvo-bilen. Men det är fantastiskt vilken snurr de har fått i Pickos team på Vauxhall-bilen. Vi åker med Janne Flash Nilsson, fyrans växel. Ja, man såg Niklas tog ett ganska defensivt spår i böjen innan start och mål, och det gjorde han rätt i. Janne hade inte en chans att sticka in nosen här. Man ser ju vad mycket det gör när man får bättre grejer som Thomas Engström i Honda jämfört med tidigare då med den bilen han körde då. Och man undrar egentligen vad skulle hända om alla förarna lottades till bilarna, så att säga. Vem skulle vinna då? Vad tror du? Det är vem som drar vinstlotten då. Ja. Den bilen som är mest utvecklad, senaste modell, är ju Thomas Honda. Och sen kommer då Vauxhall-bilarna. Volvo-bilarna häftar man ju från 99 som har varit med ett tag. Och Audi från 97 tror jag. Men vi har ett taktiskt drevspel här också nu med vikterna. För det gäller att inte ha med sig för mycket vikt i viklådan till Mantorp. Det är ju så för er som inte har varit med förut att den som vinner får 40 kilo bly i bilen. Den som blir 2 på 30, den som blir 3 på 20, den som blir 4 på 10 kilo. Detta är för att jämna ut så att inte en bil kan dra ifrån och förstöra hela mästerskapet genom att bli allt för överlägsen. Men det här måste man beräkna nu, Thomas. Det måste man, och skulle Janne Flash vinna det här hitet får han ytterligare 10 bonuskilo. Man vinner 2 race i rad och får man 50 kilo. Det tror jag inte han är så intresserad av, men det är klart, poäng är viktigt att ha också, så det är en balansgång. Janne har 40 nu och Niklas 30, va? Ja, det stämmer. Och det verkar ju som Niklas Karlsson är den snabbare av dem faktiskt. Och här står Pico med sitt team och så har han Robban bredvid sig där, ny till teamet i år. Och han har faktiskt fått ihop ett dream team, tycker jag. Men jag har varit väldigt duktiga på sina depåstopp också. Just nu så är det Formel 3-mästaren Niklas
Karlsson i ledning för Janne Flash och Thomas Engström. Och det är någonstans här det ska handla om. Många säger att på de snabba banorna som är kvar så ska teoretiskt Colciago inte kunna vinna det. Det ska han inte kunna, men han har gjort det förut. Han har gjort det förut och Mantorpbanan är ju lite blandad kompott, även om det har en väldigt lång raka. Och sen får vi inte glömma vädret som kan spela in. Nej, precis. Om vi regn, ja då är jag fyrstruppen. Nej, Pico, undrar om han har två bilar med eller en, tror du? Det är två Pico. Och då har Janne Lindblom där bakom också som gör ett jätterace på fjärde plats just nu. Ligger han efter Engström. Men här har vi Niklas Karlsson som rycker ifrån Janne. Varför hänger inte Janne med? Dels har han lite mer kilo och sen har Niklas sett lite starkare ut i racerna. Och Niklas har faktiskt gått under Jens Ehrmans varvrekord där och nere på 41.02. Så det rökte varvrekordet från 99, det var på tiden. Ja, man kör ordning i depån här, det är alltså obligatoriskt påstopp och fönstret öppnat på varv. Och var det 15-16? Ja, jag har inte 100 någonstans där. Och Colciago är först in. Ja, taktiskt då. Varför går han in nu? Ja, han hade nog inte mycket att tjäna på att ligga kvar där ute och vill nog göra sitt stopp, så allt är avklarat. Hur spännande. På MS-teamet. Otroligt samarbete, det är teamwork där alla måste göra exakt rätt hela tiden, varje gång. 8.28. Det är bra, mycket bra stopp tycker jag. Du har ju satt våran gräns på 10 sekunder där. Vi hånskrattar åt dem som är över 10 sekunder, vi som inte ens kan byta hjul på våra cyklar. Och så går Niklas Karlsson in, ja, från ledning. Precis, och mycket bra ingång i depån också. Det verkar som att de har lärt sig att verkligen ladda ända in till hastighetsbegränsningen börjar. Och här är stenhårt med 60 km. Engström in också. Ska bli överkörd. Titta på teamworket här, det med killen som står framför och så rider man av lappen på rutan för att visa att man har varit inne. Karlsson åker på 20, det är bra. Lite bättre än Janne. Edvard Sandström in också samtidigt där. Stoffersson, det är tätt här nu. Och så spinner man iväg för att få lite värme i de nya däcken. Stoffersson och Sandström. Lite förvånad ändå att alla Sandström bara klar, 9-11. Alla byter framdäcken och det här är en bana som bara svänger höger i stort sett. Stoffersson, katastrof. Ja, det har gått snett där. Någonting 18.08. Ja, det duger inte. Strula vänster fram där. Jo, det var inne på att... Varför byter de bara fram? Ja, precis. Så att byter på vänstersidan kunde ha varit helt rätt taktik här. För jag menar, det svänger nästan bara höger. Det är vänsterdäcken som tar stryk här. Så man sliter, ja. Och så har vi Tobias Johansson då som har utvecklat, kanske har den brantaste utvecklingskurvan utav teamen här med tanke på det påstoppning innan han startar. Han har inte samma teknik heller, äldre grejer som inte är lika lätt att byta på. Så har vi Erlandsen, Tobias kvar där inne. Ja, bara för jag sa så blir det ju inte så bra då den gången. 15.37, Tobias som hade problem med växellådan i första racet. Och så Erlandsen, och så stoppas Flash som är på väg in där bakom Tobias som håller 60 km timmen nu då. Jag tror inte han tappar så mycket där. Båda åker ju 60 km, så det var nog 5, marginellt. 6, 7, 8. Mycket bra, bäst hittills. Och nu ska vi se, oss kommer Niklas Karlsson där uppe och det innebär att Flash går ut för Niklas Karlsson och Flash går upp i ledningen i detta den 16:e deltävlingen i Swedish Touring Car Championship. Janne Flash, tätt följd av Niklas Karlsson. Men nu kommer Niklas på varma däck här och har farten uppe. Det ska bli intressant att se om Janne kan hålla det här. Mattias Andersson 11:40. 1:40 över. Och Janne Lindblom inne också. Ja, det är Picos andra bil. Pico, du har två. Nu kommer den andra. Och Janne då som var på fjärde plats. Han är påstoppen upp. Nej, det här är 6:84. Det här är all time high. Det är det bästa som har gjorts under hela den här säsongen i år med depåstoppen. Ja, det är imponerande. Tittar man på mekaniken så tog han ett hjul i varje hand. Och det är första gången jag har sett det. Måste vara otroligt starkt. Det kommer bli hjulmuttrar rullande. Ja, de har alltid en extra sätt sittande i skärpet så att de kan ta den direkt. Precis, men det ser vi också på klockan. Ja. 11:65, det var inte riktigt bra. Men 6:84 på Picos team där. Helt sanslöst. Ja, det är imponerande. Här kommer Niklas då och pressar Janne betydligt snabbare genom snabba höger här på baksidan. Uppe är det bättre än Wallis som vi pratade om tidigare. Och så kommer han på insidan och så ligger de sida vid sida genom Ginskurvan. Och så är Janne Niklas Karlsson förbi. Niklas är förbi Janne Flash Nilsson när vi går ut på den här raka. Och det här är bra för mästerskapet. För nu rör vi om i grytan igen. Definitivt. 212 km i timmen. Ja. En personlig kommentar är, dels åker Niklas fort nu, han har faktiskt sänkt varvrekordet igen till 40,9. Men jag tror nog Janne var lite defensiv, han vill inte ha de här 10 kilorna. Nej, vi får se. Det såg lite väl lätt ut, men ja. Och det är klart, Janne vet också att Niklas med sina varma framdäck kan köra fortare än vad han själv kan. Och då är det ju riktigt, det måste man öppna. Absolut, jag menar, slår man varvrekord på varvrekord, då är man snabbast också. Det jag menar var att Janne satt inte emot speciellt mycket. Kanske Mattias Andersson noteras
Nej, Mattias Andersson, 222 km i timmen på rakan och snabbast jämföras med Colciago, 212. Så det är Elva Sandström, går förbi Colciago. Ja, Elva Sandström som startade allra sist och som gör ett jätterace här och kör upp sig bil efter bil och drar förbi Colciago där. Man är inte van att se Colciago på den här sidan. Men det är så här, vi hackar ju alltid att fyrhjulsdriften har fördel där och där. Men här har de verkligen nackdel. Det går tungt. De har tyngre bilar och fyrhjulsdriften går tyngre. Så det här är så smart. Allt det här gnället är ganska onödigt för att jämna ut sig i långa loppet. På hela året kan det göra det. Bara inte vädret är med och spelar in. Men nu kör vi tre race på Falkenberg. Ja. Det är klart, det kan vara lite i... Jag vill nog säga att i årets upplägg med tre race här och depåstoppen så är det nog ganska öppet. 50-50, det är ge och ta. Mitt i naturen är ett annat program som också sänds här på Sveriges Television, men inte just nu. För nu tittar vi på Niklas Karlsson i programmet. Nej, Janne Lindblom är i programmet Race. Janne Lindblom som har gått till Engström och är alltså uppe på tredje plats nu. Ja. Niklas Karlsson, boxar. Janne Flash, Volvo och Janne Lindblom, boxar. 1, 2, 3. Och här är Mattias Andersson, varvar. Han måste ha något jätteproblem med bilen. Det går inte alls fort. Det gick fort. Det gick fort, men inte så långt. Nej, kommer Colciago. Och så släpper det för Colciago. Det här kan bli kostsamt. Det sista varvet och så snurrar han av. Det såg nästan ut som han fick något problem. Det här är oerhört spännande. Nu får Colciago inga poäng i det här heatet. Och både Engström och Janne samlar massor av poäng. Ja. Det här är ett drömscenario faktiskt. Om vi ska titta ur vår synpunkt inför finalen. Där dubbla poäng längre inte spelar någon roll. Om det här ska fortsätta. Det kan vara helt avgörande för mästerskapet. Först i mål blir svensk mästare verkar som just nu, men inte slut än. Gulflagg efter rakan då, eftersom Colciago står där, så inga omkörningar. Sandström uppvaktar Engström. Sandström är uppe på en femte plats nu. Ja, här har vi Niklas i mål. Niklas Karlsson går i mål och då är Janne Flash tvåa. Vad långt efter han var då? Ja. Har inga risker där och Pico är glad och Robban är glad. Får vi se om de får en gubbe till på pallen här, om Janne Lindblom orkar hålla Engström och Sandström. Och det gör han. Så kommer det här Engström och så Sandström sida vid sida. Vem ska bli först utav de två? Och hela vägen ner och Sandström utan att han ger sig inte. Han biter fast, han hänger på. Och det är målfoto. Vilket race. Vem var snabbast utav de två där? Vem blir femma? Ja. Det får vi se. Nu. Engström drar Engström och vinner. Sandström är före Sandström i mål. Mycket spännande. Bara för att det här påverkar totalresultatet och så ser vi Roberto Colciago där besviken. Någonting händer med hans bil. Ja, jag gissar på bakhjulspunktering. Ja! Det är svettigt att vinna, Niklas. Ja, det är jobbigt. Jag satt långt inne där. Fasen alltså. Du tar den andra seger, du har tre andra platser, två tredje platser. Ja. Berätta, när visste du om att Janne var precis på väg ut ur depå när du kom här ut på rakan? Nej, det såg jag först när jag kom ut på rakan då. Så tänkte jag, nej. Det är inte sant. Nej. Nej, när man kommer ut så där precis före någon som redan åkt ett varv så har man kalla framdäck, eller nya framdäck och väldigt slitna bakdäck. Ja. Och... då blir han väldigt överstyrd. Innan man får balans på det där då, så tar det ungefär 2-3 varv. Och han åkte så mycket snabbare på siffran. Han hade fått balans i sitt då, så att det var liksom inga... Det var inget att sätta emot. Det är inte så att du satt och väntade på att lämna 40 kilo till Niklas Karlsson till Mantorp? Nej, jag har känt för det. Jag tror inte. Nej. Nej, precis. Det överskattar Janne som vanligt här. Otroligt jämnt i toppen här. Engström 140, Flash 139 och Colciago 138. Så jämnt har aldrig varit inför en final. Och i märkesmästerskapet har Volvo tagit greppet nu, 206 för Audi, 186 och Honda 160. Och nu återstår bara finalen och den sänder vi lördagen den 21 september klockan 20.00. Race har blivit lördagsunderhållning. Tills dess, ha det så jättebra och jag hoppas att vi ses på Mantorp. Hej då! Hej hej! Hej då! Sändningarna av Race sponsras av Telia, Dunlop och Mobilett.